Och så en japan. Dessa japanska försvarare, de är små men sannerligen, de är hårda. Det är två bollar på plan, vilken ska användas? En halv minut kvar. Jag är rädd att vi måste upp i allt hopp. Japan leder med 3-2. Och det är alla spelarna utom Bergqvist är på japanska sidan av planen. Det är... Ja, man tog det sina ögon. Det är obeskrivligt. Det kan inte talas om en gång. Det var den underligaste match jag sett i mitt liv. Då sparkar japanska målvakten ut bollen. Och Andersson nickar över sidlinjen. Som en förtvivlad springer Josefsson för att hinna upp bollen, men hinner den inte. Det blir bara svenskt inkast. Japaner, försvarande japaner, från sig vilt slående japaner och lika vilt angripande svenskar. Japaner som hoppar, japaner som kastar sig, japaner som fläker sig, japaner som gör allt för deras egen...